Den 3 februari idag, 2019. Jag har just skottat snö. Det är 6 grader minus. Det är inte utan att man vill minnas den varma sommaren vi hade. Ska vi göra en återblick? Här har vi ett av sommarens projekt. Håller på att bygga en stege till studsmattan. Den har kommit så här långt nu. Och kvar att göra är väl att jag, som du ser, förlänger det understa steget så att man ska kunna ställa in skor där. Och så ska jag göra likadant på ett steg ovanför, kanske ett till. Och så kommer jag klä in sidorna med plankan som sitter längst ner på sidan. Jag kommer fortsätta med plankan hela vägen upp. Skruva. Skruva. Hamra lite. Ja, så där. Nu har vi förlängt alla trappstegen. Nu ska jag börja sätta plankor på sidan här. Ska vi välta den på sidan. Liten och smidig. Så, ska vi sätta plankor här också. Måla kuprinol.